Hej, jag heter Ola Alvarsson. Jag är grundare till Epicenter. och Vi gör väl ett 350-tal event varje år som sker i våra lokaler. I tillägg till det så är jag det, så jag talar kanske på ett hundratal event. Baa! Tills förra året. Helt plötsligt ställdes allting in. Allting ställdes på kant och eventbranschen i stort, och inte minst vi, ställdes inför ett fruktansvärt föränderligt och svårförståeligt spel där den första reaktionen hos väldigt många var panik. Jag gick till min far, en klok farbror. Han är dessutom paralyserad så han lyssnar när jag pratar med honom. Han, när han blev paralyserad så satte han upp en ny vision och det är att han ska bli världens bästa patient. Och Som världens bästa patient kommer du nu ut en bok om honom. Så att min första spaning det är att vi som gör event, vi kan inte få panik utan oavsett förutsättningar måste vi sätta upp en ny vision. Sen berättade jag för min pappa, allt går åt helvete, vilken förändring, det har aldrig varit här tidigare. Jag växte upp under andra världskriget, det var rätt stor förändring då också. Jag tystnade. Sen sa han perestrojka var ganska stor förändring också. Jag tystnade en gång till. Så det vi kallar revolutionerande förändring och så vidare, det har egentligen varit ett år där vi missar budgetarna och vi inte fått göra det vi ska pyssla med. Zoomar man ut och ser det för vad det skulle kunna vara, så är det här the year of innovation. Det året då vi tvingades titta på alla de projekt som tidigare varit agenda punkt 11, för vi har inte haft tid med dem, för vi har haft så mycket att göra i produktion nu. Nu är de Agenda punkt ett. Hur gör vi digitala event? Hur utnyttjar vi teknologi, innovation och hur blir vi väsentligt bättre partners för våra kunder, sponsorer, talare och andra stakeholders? Och det som jag tycker är fantastiskt, att exempelvis vi på Epicenter, vi har byggt en digital affär som nu är lika stor det här kvartalet som vår fysiska eventaffär var kvartalet förra året. Vi har dessutom gjort FNs 75-årsjubileum, skulle jag aldrig varit i närheten av om vi inte hade tänkt nytt och jobbat på ett annat sätt. Eh, och de digitala föredragen har gått från att säga ja, ”jag kan väl tala då” eh, till att så här, ”du måste boka” till att de behöver få nästan lika höga eh, ratings och kostar lika mycket som det är att flyga någon, eh, förutom flygkostnaden och miljöpåverkan, för att flyga dit den talar. Så om jag ska göra några spaningar. Vi som vill vara kvar och jobba och älskar den här branschen, vi måste foka på innovation, det har vi alla fattat. Vi måste jobba närmare kunden och vara en syster, bror och vän istället för någon som försöker få dem att hålla avtal, om tecknade, pre-covid, bara för att rädda sista kronan. Och vi måste tillsammans bygga ett starkt Event Stockholm, ett starkt Event Sverige, så att mycket internationella event läggs här. Där har vi ett gemensamt ansvar. Vad jag tror kommer hända när vi blickar tillbaka om ett par år från det här, när röken lägger sig och de som är kvar, de kommer ha en starkare affär med bättre lönsamhet, djupare relation till sina kunder och göra magiska saker tillsammans. Om jag är optimist eller realist, det får framtiden utvisa. Men senare idag så kommer ni få träffa någon som har gjort ett förbaskat bra jobb, inte bara med strategi, utan även med hantverket och det nya hantverket. Så ha en fantastisk dag! Välkommen förbi epicentern när ni vill.